Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you'd love me so, let it snow and snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Rush Hour och Bad Boys och Hot Shots-filmerna och smälta ner lite här. Lustig på oss bak, 2012 då. Ja, det är ju film eller? Ja, det är film. Ja, vad modernt. Must. Med margariner, smöret eller mjölken. Stöd saffran och en sockerbit i morten tillsätt. Det är den, ja tack ska jag. Så. Endast det bästa är gott nog. Vad fan, det är den här. Jag vill hälla i mjölk där i. Ska jag... Ja, jävligt bra fokus. Det är inte kameran fel på om det blir ofokus. Här är det. Ja, 5 deciliter. Och där har du deciliter mått. Säger så till modellerna. Skärp er nu, ni måste vara fokuserade. Nej, det gör inte. Vi kan börja med det kanske. Jag skärper brukar jag säga nu. Lägg av nu och leka. Sluta tafsa, skrika. Sluta tafsa på mig brukar jag säga, för de är så jävla på den här filmen. Ja. Så. Så, du kan lägga i mätstickan där. Ska vi värma upp den här till 37 grader? Vad tror du? Ja, jag vet inte. Det är liksom, det känns som att... Jo, men... Hello, welcome to this kitchen. Today we're going to make something we call a swing lucicatter. All you have to do is take some butter, then some flour, and milk, and yeast. Är det kräks eller är det lucicatter? Det vet man inte. Förrän man har smakat. Förrän man har smakat. Knådar den lätt, jag bara.
är klara, va? Mm-hmm. Eller? Nu börjar jag. God. Jävligt god. Får morsa om dig? Hej! Shit, du tog precis ut dem i ugnen nu. Oh, vi skulle hämta 50 bullar som var beställda. Hej, vad gör du då? Ta med en 6-7 bullar. Men varsin. Men vi har 2 degar. Vi har liksom, det blir 80 bullar vi gör. Ja, då kan vi ta 2 bollar. Du är ju fotografen. Va? Oj. Hej då! Kolla. Får se. Skicka russin eller? Nej, det skickar russin. Ja, men bra. Åh, vad goda de var. Det är film också. Ja, det är filmen så. Men du vet att jag gjorde bort mig. Nej, det gör ingenting. Vad skvallat. Ja, det gör inget. Nej, men du ska se fram. Ja. Hur fan kunde han vara så dyr? Ja. Hur länge brinner de här? 4 timmar. Det kan du inte. Kan du? Det blåser. Mamma. Ja. Ja. Så, perfekt. Så. Ja, vad bra. Då får vi köpa lite dricka då. Jaha, vad trevligt. Tackar, tackar. God jul, Hanna önskar tomten.
tackar. Tackar. Ja, då måste väl detta vara god jul till Mikael och sin tomte. Tackar, tackar. Så. God jul. Ja. Tackar. Åh, oh, kan det vara? Oj. Och titta här. Det ligger något där också. Vad är det här? Vill du vara i fred här inne eller? Va? Oj. 48. Är det ner då? Det är GG 48. Ja, ser det. Och 22. 22. Och 64. Och så på samma rad det var. Har de slocknat? Vad är det slocknat? De var väldigt tunna var de där. Det var tunna. Vad var det? Sen när vi börjar på snö. Ja. Det var mest det att vi sitter kväll på radio. Timmar inte vad det är. Jag har ut den här knappen. Ja, bra. Så. Ha, ja. Då, tack för idag. Hej då. Ses imorgon. Hej då. Vi hörs imorgon. Hej då. Hej då. Falling, church bells calling, it's Christmas time again. Fires lighted, kids excited, it's Christmas time again. Now Santa's sleigh is on its way. Tycker jag snygg idag? Ska fisken skördas nu, mamma? Den ska följas, ja. Och det här är så vi ska röka. Är perfekt, det är så Formar, ja. It's Christmas time again. There's the tree to trim. Our glasses are green. Det är bra kvalitet på de här filmbilderna, va? Ja, det är ju det. Det är sånt här som förstör ljudet. Och det är lika bra att vi tar det nu också. Nästa. Hur gammal är han nu, han? Tomten. Jag har sällan hört det låta så bra som det låter. Det låter nästan som en tomte. Nu blev min röst lite... Jag vill inte komma fram med sledarna. Har ni sett jävlebockarna? Ja, det ryker så gott om dem. Jag vill att Det är bra, det ska de lova till en mindre då. Filmar du det eller? Ja. Hur var det med din herpes förresten? Silent night, holy night, all is calm and all is bright round yon virgin mother and child, holy infant so tender. Sleep in heavenly peace. Sleep in.
Shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar. Heavenly hosts sing hallelujah. Sleep in heavenly peace. Antalet berusade i trafiken kan vara att antalet poliskontroller har ökat, menar Trafikverket. Så här på julafton pågår julhandeln in i det sista. Ska vi tända ett par utav de här gamla? Vadå? Ja, håller om. Plötsligt mitt i filmen har brorsan en tomteluva på sig. Du behöver ingen lock på den här, det är rätt fart på senapsillen va? Nej. Jag skulle vilja haft osten här, eller om någon vill ha. Men nu kan vi inte ställa. Jag är beredd. Är du beredd? Ja, jag är beredd. 2, 3. Ett väl utfört arbete ger en inre tillfredsställelse. En okänd välgörare. Ur radioapparaten strömmade julsånger. Julen var kommen. God jul. Kan jag börja, pappa, jag börjar ha. Ja. God jul Johanna från Kurt och Veronica. Ja. Tack så mycket. God jul Magnus ifrån mamma och pappa. Det här är nog lurigt, ja. Tack så mycket. God jul Mikael, önskar mamma och pappa. Tack så mycket. God jul Magnus, önskar mamma och pappa. Tack så mycket, tack så mycket. Ska Magnus få det här? Jaha, ja. Ja, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Många lager papper har man nu. Ja, typiskt Magnus, vet du. Och sen kanske en jätteliten grej inuti. Det är långt kvar, mamma. Är det mer? Mer då? Jag säger god år. Ja. Shit, vad schysst. Ja. Tack så mycket. God jul, god jul. Ja, jag får tack för att du önskat mig. Tack så jättemycket. Tackar, tackar. Tack så mycket. Vi måste få se vad vi har köpt. Det tycker jag. Men precis en sån. Vad som behöver jag ska säga? Ja, precis en sån. Ja. Men fick du inte den av morsan? Jo, jag tror morsan drar jag. Ja, men han fick... Jag har varit och köpt den själv. Men Marcus här av. Ja. Shit! Den är handstickad. Men den är otroligt fin. Det var väldigt fint märkare. Ja. Ja, varsågod. Får jag se att den är handstickad? Ja, vi kan ta bort den. Ja. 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 Vitt röd i år. Ja, det var ju fan vad vi skulle få igen. Ja, bra. Ja. Det här var lite texter.
10 biljetter. Oj, jädra, vad fint. Ja. Kan vi börja få springa på bio igen? Ja. Ja, men det är jätte. Så varje kupong när det är värde biobiljetter måste jag ha. Ja. Ja. Nej. Ja. Ja. Perfekt. Det var perfekt. Ja, absolut. Bra, bra. Ja, det är fint. Jättebra. Ja. Tack så mycket. Varsågod. Jag får morsan nu också. Det är gott att göra egen glass. Ja. Och du tycker om glass och så. Va? Det är ju skitkul. Ja, men visst är det bra. Ja, det är det. Oj. Oj. Jag tyckte du hade synd mot dig. Oj. Ja. Gud, vad mysigt. Vi grottar för det. Ja. Ja, det är supergott för oss där. Ja, men det skall jag få. Jo, men ja. Ja, för att fylla i sådär. Det var ett bra tips du gav oss, Mikael. Lite mer smörgåsar och vatten att dricka och så här, i varje fall om det blir stånas. Jaha, okej. Okay. Ja, vi pratade på radion också, tydligen att det var krångligt i år. Jag köpte marmelad till